Det var en tidig morgon i början av 1900-talet och Carlos och hans äldre bror Jan-Erik lämnade sitt hem. Skogstorpet som låg inte långt från en plats i Mismarkransen där Elm Erikssons telefonfabrik senare byggdes. Carlos hette egentligen Carl. Tillnamnet hade hans mor gett honom för att han skulle ha åtminstone något att komma med. Det här var ett början på en saga där bröderna just tagit farväl av sina föräldrar för att bege sig ut i världen. Det hade varit vinter, snö och isande kyla. Och i tunnslitna kläder hade de två små föräldralösa pojkarna pulsat fram genom snömassorna och utmattade irrat omkring i timmar, vilse i skogen. Men nu är inte det här en saga, så det var ingen snö och ingen isande kyla. Och vilse gick de inte, utan tog sig på mindre än en kvart från torpet till Drakberget. Där, på toppen, numera platsen för Brännkyrka gymnasium, ståtade på den här tiden en imponerande byggnad som kallades Herrgården, eller Mannhem. På utverannan till sin boning på berget stod en lång, smal man och sög i sig den friska morgonluften. Mannen var grevesläkt, men det var något han inte ville göra sak av. Master, det var vad han önskade benämnas. Han ägde något som var mera värt än adliga anor. Pengar nämligen. Kapital i fast och lös egendom. Allt i trakten som var bebyggt och allt som inte var det därtill. Denne mäktige man stod där på verandan och vred och vände. Böjde och vände sina långa lemmar. Gymnastiserade med andra ord. Med dessa rörelser som byggde på vetenskapen om den mänskliga organismen skulle inte bara kroppen utan också själen utvecklas. Han gick noga igenom kroppens alla delar, började med huvudet och slutade med fötterna. Eftersom oss var så lång tog det honom tid att komma ända ner till de längst ut sittande tårna. Men han var precis färdig med dem då Carlos och Jan-Erik nådde fram till verandan. Master betraktade dem. De där knattarna hade han sett förr. Jo visst, kom han på, pojkarna från skogstorpet. Har det hänt något? Det kan man säga. På morgonen hade Carlos väckt Jan-Erik. Nu är också mor död, sa han. Nej, far är död men mor sover, sa Jan-Erik. Hon är död. Hon sover, sa Jan-Erik. Och eftersom han ogillade att bli väckt och att bli motsagd, i synnerhet av sin lillebror, gav han Carlos en snyting. Carlos betraktade modern och tänkte att brodern kanske hade rätt. Kanske sov modern fast utan att andas. Men i nästa stund sa Jan-Erik, hon är död. Hon dog just nu.